På Älvbrinke vid kyrkan ligger Leksands prisbelönade kulturhus. Hit kommer folk för att låna böcker, gå på utställningar och kolla i det gamla innehållsrika museumet. Vi ska nu in och prata med Anna Svensson om kulturhusets utveckling och bakgrund. Kulturhuset i Leksand invigdes 1985 och har alltså funnits i drygt 20 år. Och bakgrunden var att man har funnits idéer om att Leksand ska ha ett museum. Och det kan Per-Åke berätta lite mer om historien bakom detta. Ja, det var redan i början av 1900-talet som idéerna kom om att man skulle bygga då ett museum här i Leksand. Men av detta blev ingenting av. Men då i slutet av 70-talet så började man då ta tag i frågan igen. Och efter då en lång politisk utredning kan man säga så tillkom då det här kulturhuset. På kulturhuset så har vi för tillfället en utställning på gång, så att nu på lördag så inviger vi en utställning med en fotograf, Lasse Dahlströms bilder. Han är alltså en aktiv nu levande fotograf och som bor i Insjön, och han har tagit mängder av bilder som under 30 år, och nu visar vi en utställning med hans olika verk. Och sen har vi Leksands museum med permanenta utställningar om dräkten och dalmåleriet. Och så har vi ett lokalhistoriskt arkiv med bilder och text, kartor och inspelningar. Vad är det som lockar mest folk hit? Ja, biblioteket drar ju mest besökare. Och biblioteket har ju öppet då mellan 8 på morgonen till 7 på kvällen och lördagar. Och hela huset lockar ju med sin bredd. Men det är klart att med böcker, filmer, skivor och tidskrifter och tidningar lockar ju många in till huset dagligen. Och vi kan ju också säga att vi har ju en drygt 150 000 besökare per år. Det är alltså ett av de största besöksmålen i Leksand. Varför tror ni att många ungdomar tycker att kultur är tråkigt? Jag tror inte att ungdomar tycker att kultur är tråkigt faktiskt, eftersom ungdomar håller på mycket med kultur. Utan det kanske ni vet om det. Det är typ musik, teater. Begreppet är så vitt nu, va? Så att det inbegriper även idrott. Så att ni har nog ganska kul egentligen, om ni tänker efter. Kulturellt kul.